13 och 74 då. Under 1990s talet förändrades folkmängden i en stad i Norrland linjärt enligt funktionen y är lika med 24500 minus 200x, där y är folkmängden x år efter 1990. Förklara vad det betyder att denna modell för folkmängden har ett negativt värde på k. Hoppas att den här modellen gäller inte längre, därför att stackars dem. Vad den här betyder, jag kommer inte skriva, men den är negativ k-värde, alltså negativ 200. Det betyder att den minskar 200 stycken personer varje år där efter 1990. Hoppas att den har minskat, inte 200 nummer, eller hoppas att den börjar öka också, annars den staden dör snart. Det kan man inte leva där om man inte så många tänkt på inför strukturen och sådana. Så verkligheten säger att det är inte så bra när det är för lite folk i en stad. Det är inte så bra. Så hoppas jag att den börjar gå upp istället. Men den här 1374 handlar att det minskar 200 stycken människor i den staden från 24500 varje år, alltså. Det är många.